Vi har börjat sortera all plast. Innan sorterade vi bara hårdplast, nu sorterar vi även mjukplast, vilket tidigare gick som brännbart. Det har vi gjort, gör att vi nu kan minska det vi slänger som brännbart med ungefär hälften. Innan slängde vi ungefär fem stora sortkärl som brännbart, varav hälften där visade sig vara mjukplast som vi nu sorterar och återvinner. Vi sorterar även allt matavfall som finns i köket och ute på serveringen. Allt från lökskal till gamla rester som inte går att använda. Vi sorterar glas, vi sorterar kartong, vi sorterar metall och vi kommer även att börja sortera pappersemballage. Det känns som så väldigt onödigt att allting ska gå liksom som brännbart när vi kan sortera och ta hand om grejerna på ett smidigare sätt. Det här är någonting som är väldigt viktigt i och med att liksom, vi måste ta hand om den här jorden vi har. Och då måste vi dra vårt strå till stacken här på våran skola och göra vårt.